1536 eller 1454? Hur mycket mjöl och hur mycket socker krävs för att baka 32 kakor? Som ni ser här, vi har 16 stycken där. Så om jag kan, kanske kan få mig en penna. Så har vi 16 multiplicerat med 2 är 32. Så det betyder att vi ska multiplicera mjöl där. Så om vi skriver mjöl, ser vi där. 2,5 deciliter multiplicerar med 2 så kommer vi 5 deciliter mjöl. Och socker, jag skriver SO, så det blir, så förstår vi att vi pratar om socker, därför det finns smör där också. Socker är 3 matsked, multiplicerar med 2 så får vi 6 matsked. B. 8 kakor. Så har vi 16 dividerat med 2. Så får vi 8. Så det betyder allting vi måste dividera med 2. Så mjöl. 2,5 deciliter. Dividera med 2 den här gången. Så halva på 2,5 är 1,25 deciliter. Eller 1 1/4 deciliter. Och socker är 3 matskedar dividerat med 2 så får vi 1 1/2 matskedar. Sen vi har C också. Vi skulle ha 24, så om vi tänker på 16 och därmed 8 så får vi 24. Och då har vi 16, det hela den där. Och 8 har vi läst här. Har vi löst. Och det är 1/2. Och då har vi. Antingen ni gör så här. Att ni multiplicerar med 1 1/2. Men jag gör på enkla sätt. Så har vi C där. Mjöl. Så har jag. För 16 stycken så 2 1/2 deciliter. Och därmed. För 8 stycken så har jag 1 1/4 deciliter. Så om jag förlänger den här med 2. Förlänger jag med 2 så har jag 2 och 2/4. Och därmed 1 1/4 deciliter säger jag nu. Hela den där. Så får vi 3 3/4 deciliter. Eller ni kan göra naturligtvis en annan. Så har vi 2,5 deciliter. Och därmed 1,25 deciliter. Det är också 3,75 deciliter. Och 3/4 är exakt samma som 0,75. Så det blir samma. Så ni får välja den här också processen. Vill ni träna för bråkräkning, det här är bra. Socker då. Så har vi 3 matskedar. Matskedar. Och därmed 1 1/2 matskedar. Där 1 1/2. Så har vi 4 1/2 matskedar. 3 1/2 är 4. Väljer ni använda decimaler, matskedar. Och därmed 1,5 matskedar. S försvinner hela tiden. Så har vi 4,5 som är 4,5 matskedar. Matskedar. Finns ingen ester heller.